annat. Det var bara en gång om året. Ja, du kom hit. Jag tycker du ska flagga med den här nu då? Nej, det vet jag inte. Det får vi då avgöra. Ja, har du varit och grävt i de gamla skåpen där hemma? De är 20 år gamla. Ja, jag har några sådana hemma med. Men de var ju rätt så fräscha. Eller ja, den första funkade inte här. Nej, okej. Okay. Alltså, jag kan inte säga för mycket. Ja. Ja, jag siktar på Bengt. Det är där det onda händer. Då ska vi se. Alltså, även om du märker så är det faktiskt inte åt dig att titta på ett Bengt. Ja, titta. Det tog bara några. Och nu är jag ju jättekall om fingrarna. Han måste vara magnetisk. Ska jag kör en liten snabb vända i handsken. Ja. Jag kan starta med handsken. Ja, då har de sen. Ska jag starta med ja. Det går så. Du kan få hålla i den sen när den blir arg. Till och med trottelservet hade liksom lugnat ner sig.
mer. Jag tar ut dem i... Ska vi starta på den här? Det är långt ut där. Driver den iväg. Ja, men stanna där. Ja, det var ju där. Där har vi bra broder. Ja. Det var ju tufft. Och propellern den snurrar. Ja. Thank you.